Det här avsnittet är sponsrat av Nordic Hair Clinic. Idag sitter en hårtransplantation hos Nordic Hair Clinic. Jag vet inte riktigt hur jag har liksom förberett det mentalt. Jag vet ju inte vart det här kommer sluta. Nej, men du måste skämta. Det är inte någon god tanke, det är jävligt dyrt här. Alltså, åh, jag vill det här så gärna! Men det har varit upp och ner. Det har varit upp och ner som fan. Och till slut nu, jag bara fick nog. Jag bara, nej, jag orkar inte. Älskling. Våkna opp i bryllupsuiten er helt prima da. Jeg har sovet som en stein. Nå vet jeg hva som venter meg. Natta etter bryllupet. Lite sjukt. Wow. Det er helt sjukt å tenke på at neste gang vi våkner opp i bryllupsuiten er, da er vi gift. Den takker jeg helt inn, altså. Oi, oi, oi. Vilken lyx. Nästa gång som jag vaknar upp här, då heter ju jag Lisa Borg och inte Lisa Ankarman. Och jag längtar så himla mycket efter att bli en liten familj med Henrik. Hej Lisa Borg. Hej mamma. Ska vi äta lite? Ja. Alltså allt här på Rånäs känns perfekt. Det är vid vattnet, vi kommer att ha plats med en scen, vi kan gifta oss på en liten ö. Bröllopssviten är liksom 10 av 10. Och det känns så hemskt att tänka att vi ska välja något annat som inte känns 100%. Alltså tänk att kunna liksom bjuda dina och mina föräldrar på det här. Eller liksom ge dem den här upplevelsen. Ja, nej, alltså jag tänker att vi må bara, det är jävligt dyrt här. Alltså tanken på att välja bort Rånäs och gå för något vi inte är helt förnöjda med, det är inte en god tanke det alltså. Det känns ju lite så här att inte liksom, vad ska man säga? Att inte blåsa på bröllopet. Alltså man kan inte riktigt ha ett pris på kärleken ju. Nu har vi det där, det är 275,000 på middagen för kärleksmiddag. Ja. Det är så svårt när man har bestämt sig för någonting. Som jag känner verkligen att vi har gjort med det här. Och så kommer det liksom en sån här backlash. För att vi vill ju verkligen kunna bjuda på det här. Men jag vet inte om det kommer gå. Ja, så. Att vi ska ta något som vi egentligen inte riktigt ville ha. För att vi inte riktigt har råd. Tänker att sitta där på bryllupsdagen och bara irriterat för att man tog fel venue. Ja. Man sa, åh, jag vill det här så gärna! Men är det någon som är värt det, så är det ju dig. Jag tycker du är värd det också, men det är bara frågan om vi har råd. Nej, men alltså, jag blåser gärna alla pengarna jag någonsin har haft på att gifta med dig. Alltså, det är... För mig så är det en investering i en fin fru. Om det är värt att lägga så här mycket pengar på bröllop, det vet inte jag. Men att lägga så här mycket pengar på den dama här, det vet jag helt säkert. Då är det bara att ta allt som är, ass. Hela lommeboka rätt ut. Sätt den on fire. Jag driter i det, ass. Så länge jag får Lisa på armen så är jag helt förnöjd. Ja, vi får bara jobba oss ihjäl. Vi får jobba oss ihjäl. Alltså, det svider lite grann, men nej, men vi får köra på det här nu bara. Alltså, man lever bara en gång. Men vi bestämmer oss då. Jag tycker vi tar det här. Det är du värd. Jag ska bli gift med en gång. Det är bestämmer jag. Nej, men det är klart att det blir drömbröllop på Rånäs slott. 3 dagar, så här kommer vi. Alltså, har vi tänkt att vi ska typ hålla tal för varandra och så, eller? På morgon. På bröllopet. Alltså, jag har inte tänkt att jag ska hålla tal alls på mitt eget bröllop. Jag känner att jag bara vill sitta och luta mig bak och njuta. Man blir så nervös när man ska hålla tal. Jag vill inte vara ännu mer nervös när jag ska gifta mig. Jag vet inte om tjejen gör det. Älskling! Det är sant! Jo, det är klart du ska hålla tal. Sån är det bara. Men gör man det på vigseln? För det jag kommer inte få ut ett ord då. Va? Eller gör man det på middagen? Nej, på vigseln så håller vi ett käft. Då håller vi käft. Ja, och griner. En middag är ett sted man håller tal i, så enkelt är det. Bara, alltså, det är en grund till att det universella tegnet för talet är att ha ett vinglas och slå med bestick på det. Det är inte för att
man går runt på alltså vilsen med glass. Tegnet är glass. Gaffel helst. Pling pling. Tale, reis deg opp. Jag tycker nästan tvärtom i såna fall att man vill hålla ett snabbt tal på vigseln och sen vara ledig på middagen och andra håller tal för en. Än att vi ska hålla tal mellan massa andra föräldrar och sånt. Nej, det är vid vigseln vi ska hålla tal. Nej. När vi står där framme. Det är Instagram moment, älskling. Det är inte att diskutera. De må på middagen, alla ska sitta runt, alla ska grina. Ja, men det var då det är på vigseln också. Ja, nej. Det är middagen. Vi ska ha talet. Jag skulle tycka det var så skönt att inte ha någon press på mig på middagen och bara sitta och njuta och sen så ha det här liksom kärleksmomentet mellan dig och mig på visen. Jag trodde att vi hade bestämt allting redan. Alltså att så här, bröllopsplanerna är klara, jag kan böja mig tillbaka, slappna av, inga problem. Och så nu kommer det här upp och så är det liksom, han tycker en sak är så självklart och jag tycker en sak är så självklart. Så det är lite problem. Okej, men då, lyssna nu då. Jag känner att det här känns 10 av 10. Viktigt för mig. Hur viktigt känner du att det här känns för dig? 11. 15 av 10. Nej, man får inte utnyttja när den ena säger. Men du bara där. Du säger ju bara för att du ska vinna. Säg nu det som du känner från hjärtat. Hur viktigt är det för dig att vi håller tal på middagen och inte på vigseln? Jag vill att det ska vara tal på middagen. Det är det jag allra helst vill. Allra helst i livet vill jag det. Det är ingenting annat jag vill än att hålla tal. Nej, 10 av 10. Okej, lika viktigt. Men kan du berätta? Men det enda jag kan i livet är att hålla talet på middagen. Jag är så ovan att vi tycker olika, så nu vet jag inte riktigt hur det här ska lösa sig. Jag har alltid sett framför mig då, att jag ska stå där i smokingen min och så är det... På middagen? Ja. Ja, men okej, om du alltid sitter framför dig så förstår jag att det är viktigt. Jag är alltid öppen för att kompromissa om jag märker att den som jag är oense med vill något hellre än mig. Okej, men då är vår lösning att... Vi säger något både på vigseln och på middagen då. Ja, det är ju löften. Då får båda det de vill. Ja, då kommer vi fram till att det blir tale både på vigseln och på middagen. Så bara... Då blir det nästan lite för mycket tal egentligen, men... Fan vad jag kommer vara nervös. Alltså jag skulle aldrig gå med på att hålla två tal. Så jag fattar inte ens hur det här blev. Jag måste, alltså vi måste ta en diskussion till, tror jag. Idag sitter jag en hårtransplantation hos Nordic Hair Clinic. Jag har ju länge tänkt på att göra något med det här. Jag plejade att ha den jävla lövmanken. Nu är det ju så silt in här uppe. Nu är det superkokt på kol. Så det är viktigt att göra med det kolhuvudet här. Jag var på en konsultation här tidigare, men idag är det dagen. Jag lette lite runt efter olika kliniker, men så var det liksom Nordic Hair Clinic. De var störst på de där PRP-behandlingarna som jag hållit på med, och då ja, var valget enkelt rätt och slett. Det virkade tryggt. Lite nervös ska jag säga att jag är, men ja, jag förstår det. Det känns bra. Ja, för idag är det dags för hårtransplantation. För du tycker att du har tappat lite hår? Jag är ganska säker på att jag har tappat ganska mycket hår. Jag tänker att det börjar bli läge nu, ja. Mycket av stoltheten låg ju i håret också, ikke sant? Så då är det krävande att se att det sakta men säkert går bort. Alltså jag gör detta här nu egentligen, jag har pratat med flera som liksom har egentligen gjort och är sugen på att göra det, och så var det liksom, ja. Det var en kompis som hade varit på Nordic Hair Clinic, det hade gått supert och det var good to go. Idag under transplantationen så kommer vi också göra en PRP-injektion på det transplanterade området. Det kommer att göra att läkningsprocessen går mycket snabbare. PRP är ju en plasmabehandling där man tar ditt eget blod, vi centrifugerar det, vi använder oss av blodplättarna och injicerar dem i hårbotten. Du kommer att komma hit om en vecka igen och göra PRP-injektioner, och om 2 veckor kommer du ytterligare en gång. För det ingår alltid 4 stycken PRP-injektioner i varje hårtransplantation. Jag gläder mig sånt till och när det här kommer tillbaka, så det kommer att bli helt sånt här sinnsikt. Jag ska gro håret och säga, ja, kanske dunka en pony till, det ska vara fan ordentligt. Se från liksom Ronnie James Dio i musikvideon, Holy Diva. Hvor det bare blåser inn der, folk skjønner faen ikke hvordan er det mulig å ha så tjukt hår, kommer vi til å lure på. Hva er det han har gjort? Og da skal jeg fortelle deg, jo, jeg har gjort en hårtransplantasjon, hva skjer da? Nå skal vi straks sette i gang og rite din nye hårlinje, som vi skal
följa. Och efter det så ingår det ju också en liten klippning. Eller rakt. den ledsnar för nästan den klippningen. Jag vet inte riktigt hur du har liksom förberett det mentalt. För du har ett val idag. Att antingen så rakar vi bara på bakhuvudet och du sparar det här. Då kommer du att se ut lite grann som en väderskanin de första 3 veckorna. Jag tror inte jag är typen till att passa den här kaninlucken. Så du får fundera på det. Nej, men jag är färdigfunderat. Vi körde i full rakning. Alltså. Det var det som var anbefalningen, var det att det blir bäst resultat direkt. Jag vill inte se ut som en kanin i flera veckor. Det blir jobbigt. Go hard or go home. Därför så går jag in där och bara tar håret på strak arm. Färdig snacka. Få det bort. Jag åker till Grekland nu på tisdag till lite sol och bad. Är det ett problem eller? Du får ju inte ha någon mössa på dig på 5 dagar och du får inte sola på 3 månader. Vad ska du säga nu? Gud, det här tycker jag blir jättebra. Ja, okej, vad bra. Idag ska vi fota kampanj för ett nytt dropp av mitt märke Unlock 7 och jag blir återigen sminkad av fantastiska Nathalie Berzelius. Det som kommer bli annorlunda idag sminkmässigt är att vi kommer inte sminka över vitiligon utan vi ska istället framhäva den. Mycket för att jag vill inspirera folk som själv har hudsjukdomar och jag vill också stärka mig själv för det har inte varit så himla lätt att acceptera det här faktiskt. Alltså det känns ju speciellt får jag säga. Ja, jag förstår det. Jag vet liksom inte hur det... Alltså det är som att jag inte fattar att det är jag, eller förstår du? Men det var väl typ ett halvår sedan som jag började få lite fläckar längst upp i pannan. Jag tänkte inte så mycket på det. Men sen var det bara nu för kanske 2 månader sedan som det började bara explodera i ansiktet. Jag har ganska mycket i ljumskarna. Jag ser att det börjar komma på smalbenen, på armarna. Så jag vet inte riktigt vart det kommer sluta. Men nu har jag i alla fall varit hos hudläkare och fått en diagnos. Så att jag har vitiligo. Här. Så det verkar vara lite, men började det så i ansiktet också? Ja, exakt. Och sen har det bara ja, liksom... den här i pannan som är ju ganska stor nu, den, eller ganska stor, den är jättestor. Är den så, var bara lite fläckar för några veckor sedan. Så att det här är... Alltså, man vet ju inte var det slutar. Nej. Vitiligo är en hudsjukdom som är helt ofarlig, det har ingenting med hudcancer att göra eller sådär, utan det är bara pigmenten försvinner och sen så kommer de inte tillbaka. Ja, men jag känner att jag... Jag har absolut fällt någon tår, det ska jag säga. Det är ändå speciellt liksom, att det är mitt i ansiktet. Men främst så känns det okej. Men det är klart att det är obehagligt när någonting rakt i ansiktet förändras. Och säkert i mitt jobb, jag syns hela tiden på fotograferingar, filmar och sådär. Så att jag kände mig väldigt ledsen först när jag förstod också att det skulle vara så här nu hela mitt liv. Det här är min nya sjukdom, det finns ingen medicin, this is life. Alltså jag tycker ju sånt här är så charmigt på andra. Ja, det är så fint. Så det är klart att jag också tycker det på mig själv. Det känns verkligen... Det känns så unikt. Du är jättevacker i det. Alltså det känns helt naturligt. Sjukt fin är du. Du är så duktig. Alltså jag känner mig så bland up. Jag har fått väldigt mycket meddelanden efter att jag gick ut med att jag har vitiligo från folk som har gömt sig hela sitt liv. Och jag vill verkligen säga till dem att sluta göm dig. Var den du är, du lever ett liv. Alltså... Visa fläckarna. Men sen fick jag också en liksom storm av folk som trodde att jag gjorde det här som ett PR-trick. För mig var det så läskigt att bara överhuvudtaget visa det här. Utan smink och visa att så här ser jag ut och det här är något som jag har rakt i ansiktet. Så att bara en liten del trodde att jag hittade på och trodde att jag ville göra det här för att tjäna mer pengar och såna här saker. Alltså det är ju en obehaglig känsla för jag har blottat mig. Och så kommer någon med en liten dolk och bara, det var hemskt. Det ska bli spännande att se hur det ser ut i bild sen. Jag tror det blir så coolt också. Alltså det är ju våra olikheter som är våran styrka. Vi ska ju inte alla se likadana ut och man måste gå till sig själv och tänka, vad tycker jag om andra som är annorlunda? Det är ju så mycket lättare att tycka om någon och lära känna någon som är annorlunda. Så jag tycker även om man har mycket akne eller man har mörka pigmentfläckar eller ljusa eller whatever, alltså var dig själv. Det är ju så härligt att vara annorlunda. Vi vill ha mer mattat resultat. Den är ganska glänsig. Idag så är teamet uppbyggt av min vän Nimra som ska betärna på mitt bröllop, ni kommer ihåg. Och Simona. Nimra ska fota, Simona är modell. Jag träffade Simona på en fest och jag började gråta när jag såg henne för jag tyckte hon var så vacker.
Och så frågade jag henne om hon hade en modellagentur och då sa hon nej. Och då sa jag okej, då är jag din modellagentur. Så nu hjälper jag henne få lite modelljobb. Det är nice. Ska vi köra? Känner du dig redo? Ja. Gud ja. Då kör vi. Vilken okay. sida vill du vara på det? För mig spelar ingen roll, du är någon snygg sida eller? Mm, jag har typ det. Okej, okay, vilken är det då? Okej, jag tar den. Du vill lösa på det här. Ja, jag tar det. När jag träffar en person som jag känner är perfekt för någonting och den inte riktigt har tagit sig dit än, då tycker jag att det känns så härligt att bara dra med den dit om jag kan. Så det känns fantastiskt att hjälpa Simona med det här. Alltså hon är som gjord för att vara modell. Hon har knappt någon erfarenhet och sen står hon framför kameran och så bara, ursäkta, 10 av 10. Känns det bra för dig? Ja. Det känns väldigt bra för mig att du är med, kan jag säga. Nej. Jag tycker det är jättekul att vara framför kameran och särskilt med Simona. Alltså hon lyfter ju verkligen mig. Får jag bara se? Ja, det kan få mig. Gud, jag har varit lite orolig idag hur det ska bli med vitiligon på bild. Men det blir faktiskt väldigt coolt. Wow. Ja, så fint. Hela mitt märke Unlock 7 andas ju liksom att våga stå för vem man är, självförtroende och allt sånt där. Så att koppla ihop det med att våga visa min hudsjukdom, det känns självklart. Go girls! Att få starta mitt alldeles egna klädmärke, min baby Unlock 7, det har varit en dröm i hela mitt liv. Unlock 7-namnet kom fram från att jag kollade lite på numerologi. Och nummer 7 står för jättemycket så här spiritualitet, att våga tro på sig själv och sånt. Så jag tycker det blev coolt med Unlock 7. Så man ska unlock den känslan i sig själv att våga och vinna och vet allt det. Snyggt hörni. Jag tror att det är ganska vanligt när man har längtat efter någonting superlänge. Och sen så når man det, att man känner sig ganska tom. Och det är läskigt att säga det utåt. Men jag tycker det känns viktigt att berätta att det är helt okej att vilja någonting jättelänge. Och sen när man väl får göra det så vill man inte göra det längre. Så jag har nu valt att jag ska lägga ner Unlock 7. Det här blir sista kollektionen. Precis som med relationer så måste man våga avsluta när det inte känns rätt. Det kan ha varit bra. Man har varit kär. Det känns super. Men nu vill man vidare. Öppna dörren och flyg ut. Lämna det bakom dig bara. Wow! Alltså. Gud vad fin. Jag tror att drömmen var att starta det. Att få ha gjort det. Men drömmen är inte, märker jag nu, att ha det. Jag tycker inte att det är så kul som jag hade hoppats. Och då är det bara att stryka ur listan. Ha det! Men om du provar ta ett steg ner en gång, så tror jag nog att det går ändå. Jag står här, ja. Mm. Vi gör ju hela den här kampanjfotograferingen för andra droppet av Unlock 7. Men som det brukar se ut i en influencers liv så squeezas det in lite annat. Så jag ska även fota för lite andra företag, lite tävlingar och lite sånt. Frågan är, det där skulle man vilja ha bort. Alltså, för att få fram rätt känsla, man måste testa sig fram lite grann. Man kanske måste testa i lite olika ljus, lite olika locations. Men när man ser så här, det där är rätt, då vet man. Får jag bara se igen på helheten liksom. Ja, det här känns ju mer som mig. Bra. Men man skulle vilja ha Pradan ut mot så att den är bara mot det där, så att inte det får svarta. Alltså när en kund har betalat för att jag ska visa upp ett varumärke och betalat faktiskt väldigt bra också, då är det viktigt att man tänker att varumärket syns. Det måste kanske, om det är en ljus produkt måste det vara mörkt bakom och tvärtom. Så att det är lite tricky. Så det är något som är off, jag vet inte vad det är. Jag tror att det är att det händer så jävla mycket med den här tröjan och allting. Mm. Men Prada-väskan syns typ inte. Mm. Det är det. Nej, men nej, det blir inte som jag vill. Killar darlings då med att jag sa att vi inte ska vara mot vita väggen och bara vara mot vita väggen ändå för att det blir snyggast. Mm. Vi testar. Ta bara en så jag får se utsnittet liksom. Ja, det här känns ju bättre. Så kanske till och med ta upp tröjan så man får ännu mer lite höft. Då kan jag stå så här typ. Ja. 100%. Bra. Skitbra. Alltså yes, det är så värt att walk that extra mile. Alltså de här bilderna blir toppen. Du får inte sola på 3 månader. Vad ska du ha den? Och du får inte duscha huvudet förrän om 3 dagar. Va? Så du får åka dit med det som du kommer härifrån med idag. Du får inte svettas och du får inte sola. Okej, så det blir inte sol och bad i Grekland? Nej. Nej. Jag är bäst i världen på planläggning. Ingen kan planlägga som mig.
uansett vilken plan jag lägger, så går den alltid till helvete. Hårsäckarna är helt lösa i 48 timmar. Helt lösa? Helt lösa. Så lägger man ner dem på kudden och gnuggar runt, då kommer de att ligga kvar på kudden. Men när jag sover, så när jag sover sittande eller? Ja, lite halvsittande tycker jag nog. Att hårsäckarna sitter löst i 48 timmar, så det är inte bra för mig. Ting som sitter löst på mig, det ramlar stort sett av. Så det är därför bland annat jag valt att tatuera Lisa istället för att dunka ring, ikke sant? Mig och lösa ting, det går liksom inte. Det kan hålla i handske. Så det är jag är lite stressad för. För läkningsprocessen, det är ju ditt jobb. Mm. Och det är också det jobbet som kommer att göra att du får ett bra resultat, ja, på din nya frisyr. Och vet du, det är det jag känner faktiskt mig mest orolig med. En vär form för ansvar är jättesvårt för mig. Så det här är det som gör det viktigt att det blir bra. Det blir svårt, men jag ska göra mitt allra bästa. Och vi får se hur det går helt enkelt. Hela huden på huvudet kommer vi att fylla med ganska mycket vatten. Och det vattnet kommer att göra att huden spänns ut. Yeah. Så att hårsäckarna kan bli placerade mycket tajtare. Yeah. För nu vill vi ju bygga en frisyr i din frisyr så att du inte får liksom två olika frisyrer liksom. Men den här vätskan som vi har fyllt i huvudet, den kommer ju behöva ta sig ut. Så att därför är det också bra att du de närmaste dagarna är väldigt upprätt. Väldigt drottninglik. Jag tvivlar på att det går runt som en drottning är min stil, alltså, men vi kan testa. Då tycker jag att vi sätter igång och ritar din nya hårlinje och tar lite bilder. Le. Det blir helt rått och blekigt i vikna, så jag är så drittlärd i vikna faktiskt. Fyller vi hela den här så vi följer den naturliga som du kommer härifrån. Nye hårlinjer blir bra, det er jo, det er en del vi må fylle her, men det blir sikkert bra det. Det kom ikke som en sjokk at det var mye fylle. Jeg har jo to øyne i hodet som jeg har brukt ganske mye i speilet, så jeg visste at det kom til å bli en del som måtte fylles. Nå kommer vi at ta hårsäckar härifrån bakhuvudet och vi ritar ett ganska stort område för att vi ska ta hårsäckarna så glest som det bara går, så att det här området inte blir liksom uttunnat för att vi tar hårsäckar här och sätter här. Jag är lite nervös för egentligen hela upplägget, för jag lurer på hur det kommer att bli. Jag vet inte vad som blir slutresultatet, men folk verkade vara väldigt förnöjda, så då går det säkert grejt. Loving how you wind up for me, tonight is all on me. Mash up the place for me. Nu ska jag träffa Jasse, Lil Jazz Gustafsson. Fan, du är så jävla fräsch, Jasse. Tack. Det som är grejen med Jasse och när vi träffas, det blir att det känns äkta liksom. Som det känns som att vi har blivit vänner trots att vi egentligen bara är kollegor. Så det känns jättebra. Alltså, du ser verkligen ut att må så bra. Tack. Ja, men det gör jag. Men det känns som att du har lagt upp så mycket på scenen så att det har varit lite så här, det har gått så mycket upp och ner. Det har varit upp och ner. Det har varit upp och ner som fan, men Jasse har hintat lite grann på sin story i ganska många månader att hon liksom går upp och ner i humöret och pratar lite grann om så här, vad tror ni att det här kan vara och sånt, att det är någon slags PMS-problem. Så det känns som att jag vill kolla lite grann om hur hon mår. Och till slut nu, jag bara fick nog, jag bara, nej, jag orkar inte. Just kvinnliga hormoner, du vet. Har du kommit fram till något eller? Nej, alltså, nej, men alltså det är så fruktansvärt att känna sig liksom att man är under ytan psykiskt. Ja, liksom. Så jag har varit lite så här, jag kastade mina p-piller som hon sa att jag skulle gå på. Och det känns som att jag mår bättre i alla fall sedan de försvann i mitt liv. Gud, vad skönt. Ja, verkligen. Men jag kände så stor skillnad. Så jag slutade med p-piller när jag var kanske 26. Mm. Och då hade jag ätit i 10 år. Ja. Och alltså på kanske 2 veckor när jag hade slutat, jag var en helt ny person. Ja. Så när jag åt p-piller, då kändes det som att jag hade liksom en hinna av negativitet. Jag kunde börja grina om jag fick fel mat typ, på restaurangen, eller jag tyckte saker var problem hela tiden. Så när jag har känt att jag alltid haft så mycket positivitet längst in som liksom har knackat men inte fått komma ut. Och så slutade jag med en p-piller och så blev det istället en hinna av positivitet och glädje. Alltså jag fick fram en helt annan personlighet. Jag tror att det handlar också om att man ska hitta något som passar för ens kropp. Men jag känner i alla fall att jag mår bättre nu än när jag gick på pillerna. Så det känns jag, usch, never going back to those. Nej, men alltså, hon måste ha haft det så jobbigt, så jag hoppas verkligen att det blir bättre. Jag har ju verkligen varit så här, jobbat ihjäl mig, men nu har jag faktiskt lärt mig att så här, shit, fan vad skönt, jag behöver inte uppdatera idag. Det gör ingenting, då behöver inte se vad vi åt till lunch. Förut var man ju så här manisk, bara allt ska upp, kaffekoppen, ja. Vinet, salladen, men nu är jag bara så här, oh. Jag orkar inte. Jag tror alltså, det har absolut skett en förändring. Jag minns i början när jag började vara influencer, där vi typ 2015-2016, då var det så här perfekta smoothies med några grädden och lite cherry on top. Nu är det mycket mer att det ska vara liksom på riktigt, upplever jag.
det räcker med att uppdatera det som känns här, men någonstans kanske lite betydelsefullt. Alltså, det måste finnas en mening med allting också. Alltså, det normala är ju liksom det normala. Och det tycker jag så här, jag tycker om den nya trenden att man ska vara lite mer sig själv faktiskt, jämfört med när vi började. Ja. Oh, gud. Alltså, oh, herregud. Jag är jätteglad att det börjar liksom trenda att man ska vara mer äkta och vara sig själv, visa känslor, visa kanske att det är stökigt hemma eller visa sig osminkad. Jag tycker det känns asfett. Vad är Henrik? Var är Henrik? Alltså Henrik gör en hårtransplantation. Lägg av. Jo. Så Henrik får göra vad han vill med sitt utseende så länge han känner sig nöjd med det. Det ska inte jag lägga mig. Han vill ha mer hår. Han vill ha mer hår. Jag tror att det har varit för honom, vet, han har alltid haft värsta kalufsen. Alltså, ja. Han har fått väldigt mycket liksom, beröm för det. Och så börjar jag krypa upp i vikarna. Ja. Jag tycker att han är skitfin. Ja. Men han har skönt. Alltså, vet när någon har sagt något 25 gånger. Och man bara så här, du är fin som finns. Jag pussar i vikarna varenda kväll, du vet. Ja, men ändå så här, jag skulle nog må bättre om jag gjorde något jag åt det. Jag dör för er kärlek. Oh, den är så fin. Ja, men jag har haft min beskärda del av icke-kärlek. Alltså, sen jag var... Alltså, since forever, typ. Att bli ihop med Henrik var verkligen en aha-upplevelse kärleksmässigt. Alltså, jag har verkligen liksom varit förälskad i killar förut och tyckt om dem jag varit ihop med och så. Men det här är liksom något helt annat. Alltså, det här är liksom mannen i mitt liv. Och det är ganska speciellt att det tog så lång tid innan jag hittade det. Jag var ändå efter 30. Jag är så lycklig nu. Ja! Det gick ju fort för er. Det gick så jävla fort. Men jag tror fort. Att när det går fort sådär på det sättet fort. Ja. Då är det liksom bra kärlek. Ja, och att vill jag alltid hoppas på. Alltså, ja, men, så här, ja. Men jag har en känsla av er två att ni alltid kommer vara så här spralliga och glada. Jag och tror kärlek. Också det. Det känns som det. Ja. Alltså, det är jättetrevligt att hänga med sig. Superhärlig energi. Hon pratar väldigt mycket. Och det brukar vara jag som pratar mycket. Så det är ganska skönt att få lyssna ibland. Da var det dags faktisk. Nå er jeg inn på behandling. Først så bedøver jeg bakhuet mitt her. Så skal jeg tente ut en hel masse hårsekker fra bakhuet og sette det inn i, ja, hva heter det, transplantasjonsområdet. Det her, det føles som en hårtransplantasjon skal kjennes. Det er ikke noen dans på roser, men det er ikke livet med viker heller, så da er det bare å bite i det. Etter hvert så blir jeg så trøtt, ja, altså da var det bare... Kubbe da. Jeg så den ganske lenge faktisk, etter hvert. Elsklo. Hei, Sand. Elskling. Nej men altså, elskling. Lilla rara. What the typ och jag är? Det är som att vi är från att säga så. Alltså. Men alltså, hur ser vi ut ihop? Åh, oh, fy fan, vad duktig du har varit. Åh, oh, vad har hänt med mitt hår? Lisa blir superöverraskad och det kan man ju förstå. Jag är ju inte mig själv lik längre. Jag kan inte vara i solen i Grekland, inte någonting. Nej, men du ska ju ha hatt. Ja, men jag kan inte ha hatt. Jo. Jag får inte ha hatt för ett 5 dagar. Nej, men du måste skämta. Nej, det var viktigt. Det är mycket som är viktigt som du skiter i. Ja, men det här är ju viktigt. Jag plejer i helt bäng faktiskt i ting som är viktigt. Men den gången här så är det också extremt viktigt för mig. Så då den gången så ska jag följa alla punkter till punkt och pricka. Nej, oj, är du ledsen? Mitt. Älskling. Vad jobbigt. Ja, verkligen. Han ser så ledsen ut. Alltså, jag har nästan aldrig sett honom så här ledsen. Jag har inget hår. Nej, men det gör inget att du inte har något hår, men vad jobbigt att du var ledsen. Nej, men det är bra. Akkurat nu så är det har ju varit en upplevelse, alltså det där. Och också det att jag valt att ta hela håret gör att jag inte känner mig kär igen. Så då är det lite vanskligt egentligen att vara mig. Jag tycker du är jättefin. Men det här var, jag märker på det att du är helt omtumlad. Ja, men det, jag må hålla hodet så här hela tiden. Jag är vant med det att jag ska ha bra hållning nu, det gör ju att jag har ju aldrig prövat att ha bra hållning. Så jag måste försöka finna en ny Henrik nu. Så då blir det. Vad ser nära då? Du kör. Nej, jag kan inte. Vad du kan inte göra? Nej, men får inte. Det är sant alltså, jag fick en jävla brief. Hur ska du sova? Sån. Stående. Jag ska sova stående.
Han beter sig så himla märkligt. Det är som att jag inte känner igen hans beteende. Nej, men han är helt så här stel. Alltså, det är som att han är en robot. Jag måste sitta och sova. Sitta och sova? Ja. Vad spelar för om du ligger på kudden? Nu för då, alltså, det sitter inte fast det här. Det må gro. Skämtar du? Nej, nedsatt in. Så det kan ramla av? Allt kan ramla av, ja, när jag sover. Det. Så jag måste bygga upp sånt. Alltså, hvis jag drar på det nu så ramlar allt av. Skämtar du? Nej, men vad då? Det är hår. Ja, hår brukar sitta kvar. Ja, men det håret har jag aldrig sittit där. Du har liksom lagt som en pärlplatta på huvudet. Jag pärlar huvudet lite. Nej, men alltså, jag kan inte tro det här. Alltså, det känns så obehagligt. Sike trinrätt. Ja, där får du faktiskt... Jag skrattar nog mycket för att jag inte får och för att han ser väldigt tokig ut. Men det blir liksom ett sånt här panikskratt, ni vet, som när man liksom, nu måste jag skärpa mig så jag kan det absolut inte. Stackars dig! Ja. Lisa var faktiskt inte så jättebra stötte. Hon lo lite där. Men samtidigt det är kanske det är det som är bra stötte när jag tänker på. Galgenhumor. Ja, men jag är så irriterad att jag måste gå så. Mm, det är irriterande. Det passer inte det. Men å være ferdig med det er helt supert. Det er rått å endelig ha gjort det. Det blir spennende å se hva det blir til. Bukke nikke nei og snu oss omkring, danse for deg. Da fyller Lisa år. Dette kunne komme til å endre livet mitt. Så skype ting og øynene tenker jeg at det ikke skal gå så bra sammen. Åh! Herregud! Så nu snackar vi. Henrik, ja. Är du redo? Så det här blir inget undantag idag.